Här var ett nytt par här till parhoppningen. Nej, nu ska det bli mer än parhoppning tror jag. Antingen ser jag fel eller också är det 5 ekipage på en gång. Nej, de ska ta kort på dem först ja. Ja, det är viktigt. Inte överlever. Nej. Kort innan. Precis. Nu ska vi se. Nu går kabbarparet ut här. Där går de in mot det hindret där ja. Och så ska de upp och svänga det. Så det är tajt mellan de två hindren och sen så går de upp mot näst sista hindret där och så går de på muren. Ja, och de klarar det. Nu vill vi se om det händer något mer här. Två otroliga hästar där. Och en tredje. Ja, det verkar vara stopp i maskineriet eller? Ja, vi filmar om en stund igen.